This is Ingmar Bergman, the world's most iconic film director. The year is 1957 and Bergman is on fire. He's got 6 gigantic productions opening this year. He's only 38 years old, but has 6 children with 3 different women. This year, he makes his greatest artistic discovery. If his films are to be great, they have to be about him. Om jag ska datera någonting så daterar jag efter filmer och iscensättningar. Han hämtar väl hela tiden inspiration från sitt eget liv och klädde ut sig själv i alla olika roller. Han hade ju ständigt ont i magen. Han hade ständigt ångest för att det inte skulle vara bra nog. Jag har gjort en film så är den ur världen. Jag har gjort en pjäs på teater så är det också ur världen. Men det är ju helt omöjligt att förstå hur han kunde klara en sådan enorm arbetsbörda. Tysta! Det var bara när han visste att han var Ingmar Bergman att han hade regler. Jag måste spisa frukost alene för det jag ska skapa. Han hade ju sina Mariekex. I got restless legs. You get that too? He said, I will never mislead you. Han betyder sindssygt meget för mig. Det dumme svin. Jag älskar han ju selvfølgelig. Bergmans tempo is unfathomable. The works are masterpieces. And it all begins in 1957.